Ja. Just. Öppna lite. Nej, menar. Nej, för fan. Vad fult. Asfult. Ljusblått med lite rosa. Han är kille. Klart som jag. Kan jag kolla där under? Se hur det är på dräkten. Lite gräs. Nej, man ser ju inte. Han är fin i rosa. Jag vet inte, varför ska jag ha en pastellfärg? Jag grön inte så jävla fult. Lila! Men du är ännu mer bögigt. Nej. Lika bögigt. Ja, men... Jag tar rosa händer, för rosa är så bättre än lila. Men jag tror inte lila finns direkt. Jo. Ja, men tittar du. Ja. Inte ens högst har pastellfärg i år. Jo. Nej, det har jag. Skoja! Här står alla hästar och glor. Alltså okej, okay. Jag har inte gjort det. Hjälva, hur kommer jag? Ja, men hej då. Jag håller på att pussas. Jävlar vad du ser liten ut. Jag är liten. Kommer med idéer där bakom. Åh, fan. Kan du bara, jag som pussar, kolla här då. Hon får leka med, den där grejen också, eller han gjorde. Jävlar vad han satt. Det var det, ja. Värsta slag i hitsen. Jag kör väl lite för svar där inne. Mm. Och så jävla grundröst kan det inte vara. Så är jag hästskjuten liksom. Eller kan man köra en jag vill leva... Vad heter den? Ja, precis. Jag ljuger så bra. Så bra sjunger jag. Hon är ju en travare. Ja, I know. Linda, den där Bengtsing. Bengtsing? Eller vad? Bengtsing? Ben. Bengtsing? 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 Whatever. Mor, köpte du den där? Ja. Precisely. Nej. Nu ska jag. Jag måste rapa. Nej. Gör du, inför kameran. Upp till bevis, igen med rapar. Stockholmsgärna. Rapa inför dina läsare. Jag tänker inte om det, jag kan vilja mockar. Jag är snäll på slavar, och får se hur det är slavjobb. Ja, jag behöver stå här och filmat. Just det, här är er maskott. Hallå, han är på fel sida. Så. Vad heter han för något?
Abbe heter han. Den ger honom tur när han står och äter och dricker. Här är vattenkoppen. Så, ja. Men det är hon typ tävling också. Han pussar den varje gång i en tävling om ni inte hörde vad hon sa. Och jag har min 50-öring. Vad sa du? Att han har 50-öring i ridstöven. Eller ridskon. Ja, ridstöven. Innan man tävlar. Mm. Ger tur. Ja, men du har ju den hela tiden. Ja, men jag brukar inte turen. Men, ja, det är tur i alla fall. Det behöver du. Ända sedan vi flyttade hit i alla fall har det gett tur. Vilket är bra. Ja, oh, visst. För det var när vi flyttade hit som jag satte dit. Här har Jenny fortfarande julpynt kvar. Hon har inte tagit ner. Och vad är för månad nu? Eller datum? Ja, det är i februari imorgon. Och Jenny har inte tagit ner den. Fy. Jag är klar. Alla andra istället har tagit ner sitt. Men inte Jenny. Det är det jag garvat. Jag har garvat så här. Jag är jävligt kul om du ramlar ner härifrån också. Ja. Så. Wait, gör. Jag borde bli borgmästare. Va? Borgmästare? Jag gissar mig med Danmarks kung. Inte fan inte jag. Finlands kung då? Nej, de är president. Eller? Där, jag ska bli borgmästare i Finland. Vadå? Jag kastar inte på dig. Har du två eftermiddag eller vadå? Ja, jag är inte här nu. Nej, jag är just det. Ja. Ta läsa mig för de här. Ja, vad fort det gick. Lika tjurig som vanligt. Solstrålen. Vad sa du? Jag sa något. Jag tror du... Åh, så kallt. Va? Och så toa. Jag måste. Fast jag gör det hemma sen. Men... Hatar de jävla klumparna. I munnen. Mm. Gott. Jag är som en häst att det har vi. Här. Jag är som en lags mot här. Mm.